När jag var liten så hade min familj en liten sommarstuga där både jag själv och många andra upplevde besynnerliga saker. Jag var nog inte mer än 5 år då, så det måste ha varit runt 1986. En sak inträffade en kväll då jag och mina 2 småbröder satt framför tvn. Det hör till historien att vi hade en kanin som sprang lös inne i huset. Min mamma var i köket och lagade kvällsmat då det plötsligt knackade på ytterdörren. Hon gick och öppnade i tron att det var vår pappa som kommit hem. Men det var ingen där, så hon gick ut i köket igen. Det tog inte lång stund förrän hon ännu en gång hörde knackningarna på dörren, denna gång högre än förra gången. Hon öppnade och kollade, men det var ingen där den gången heller. När min mamma kom tillbaka till köket igen hörde hon knackningarna återkomma. Denna gång så kraftfulla att fönsterna och väggarna skakade. Uppskärrad så gick hon och kollade och fann gårdsplanen lika tom som tidigare. Det fanns helt enkelt ingen där. På vägen ut i köket så tittade hon in i tv-rummet där jag och mina syskon satt. Kaninen hade bitit sönder sladden till tvn och en av oss var precis på väg att ta tag i sladden och kolla vad som var fel. Detta var en väldigt gammal tv och sladdarna var inte av den säkraste sorten. Om vi hade hunnit få tag i den sönderbitna sladden så vet man aldrig hur det hade gått. Rysligt välkommen till Spökwebbens podd. Mitt namn är Patrik Jönsson och du lyssnade precis på Skyddssängen inskickad av Mona. Ja, hur är det med just skyddsänglar? Har vi möjligtvis en osynlig följeslagare som hjälper oss i vissa situationer? Är det de som ger oss så kallad magkänsla? När man nästan utan tvivel känner på sig att något är fel eller ska hända. Det kanske hela tiden kommer små tecken omkring oss. Tecken som vi kanske inte alltid ser då vi är alltför upptagna med våra vardagsbestyr och våra liv. Jag minns sedan barnsben ett tyskt citat som fanns i min mammas bil. Fahre nicht schneller als dein Schutzengel fliegen kann. Kör inte snabbare än vad din skyddsängel kan flyga. Det har kanske en viss innebörd som kan tolkas att man inte i onödan ska utsätta sig för större risker. En risk innebär ju alltid en sak något närmare av det som vi vill undvika och är rädda för. Jag minns själv en händelse som jag upplevde för kanske cirka 10 år sedan som anknyter till detta med att bli bevakad. Det var när jag skulle lämna min bostad för att åka till jobbet. Efter att ha släckt och skulle låsa ytterdörren fungerade det inte. Nyckeln gick inte att vrida runt. Precis innanför dörren hade jag en extra nyckel vilket jag tog fram för att göra ett försök att låsa med. Men det var samma sak igen. Dörren gick inte att låsa. Jag gick in igen då för att leta upp lite låsolja som kanske skulle få låset att fungera igen. Det var då jag såg det. Rök kom från mitt kök. Och jag skyndade mig ju dit då och såg att en platta var på. På denna platta låg även ett plastlock som höll på att smälta och ta fyr. Och jag som brukar vara noga med att alltid kontrollera så att inget är påslaget när man ska lämna sin bostad. Ja, jag måste ha missat det. Bevisligen så är detta någonting som kan ske trots att man inte är beredd på det och inte tror att man gör fel. Men tyvärr är livet så att man inte alltid får några extra chanser. Eller? När jag skulle testa att låsa igen, ja då fungerade låset utan problem. Varken innan eller efter denna händelse har detta lås krånglat. Så var det någon som varnade mig? Min egen, just det, magkänsla säger mig så. Men detta med skyddsänglar kommer vi att återkomma till igen lite senare i detta avsnitt. Men först ska vi göra en resa till ett land som många svenskar idag brukar semestra i.
Det är faktiskt en ö som jag själv har besökt tidigare, nämligen Phi Phi Island i Thailand. Berättelsen går under namnet Bungalowbyn och den är inskickad av Fredrik. Denna mycket skrämmande händelse inträffade 2001 när jag backpackade i Thailand. Nu hade turen kommit till Phi Phi Island och jag hade träffat 3 engelska grabbar som jag hängde med. Vi letade efter några billiga bungalows länge innan det kom en liten dam som tydligen skulle ha ett toppenställe. Lite tveksamt följde vi med på en ganska lång vandring ut från stan och upp till en bungalowby mitt i skogen på ett litet berg. Det var otroligt lyxiga bungalows men för en väldigt billig peng, endast 25 kronor per bungalow och natt. Vi borde väl ha misstänkt något, men vi var så trötta att vi betalade för 3 nätter på en gång. 2 av killarna bestämde sig för att ta en öl medan jag och en annan kille inte mådde så bra i magen och stannade för att vila. Vi båda somnade snabbt och när vi vaknade upp var det beckmörkt i rummet och klockan hade passerat midnatt. Det gick inte lång tid förrän vi började att höra konstiga ljud. Något skrapade kraftigt mot väggarna på bungalowen. Det knackade och bultade på dörren och det lät som om någon sprang omkring på taket. I tron att det var de andra killarna som kommit tillbaka gick vi ut och kollade, men det var ingen där. Absolut inte någon alls. Vi var även helt ensamma i bungalowbyn. Samtidigt la jag märke till en voodoo-docka och nerfläckad med något som liknade blod. Den hängde i en byggnadsställning strax intill vår bungalow. Vi började undra vad det var för ett skumt ställe som vi hade hamnat på. Ingen av oss ville erkänna att vi var rädda, så vi började spela kort, lyssna på musik och försökte låtsas som ingenting. Det funkade ett bra tag tills att en fruktansvärd knall hördes, som ett skarpt pistolskott. Vi båda kastade oss skrikande i skjutställning, sedan låg vi tysta, vettskrämda och lyssnade. Jag trodde att det var någon gerilla eller maffia uppe i skogarna och blev smått hysterisk. När vi trodde att saker och ting inte kunde bli mer läskigt började en katt fräsa och skrika otroligt högt och vi kunde höra hur den tumlade runt på vår veranda. Detta pågick i cirka 15 minuter innan det blev knäpptyst. Resten av natten låg vi bara tysta och vågade knappt röra oss. Efter något som kändes som en evighet började äntligen att ljusna och vi kunde somna. De andra killarna kom inte tillbaka förrän nästa förmiddag då de aldrig hittat tillbaka till den ensliga bungalowbyn utan hade tvingats att ta in på ett annat boende. När de fick höra vår historia skrattade bara. Och faktiskt så hände inget de 2 följande nätterna så vi kunde sova gott. Dock vågade jag aldrig vara ensam i bungalowen, inte ens i dagsljus då jag kände en stark och hemsk närvaro. Men efter att killarna skulle resa vidare bestämde jag möte med en svensk tjej, Ann-Sofie, som jag hade träffat i Australien och hon tyckte att bungalowbyn lät billig och bra. Jag berättade för henne att det kunde vara lite otäckt där uppe, men hon verkade inte ta det hela på allvar. Väl uppe i bungalowen, sent på kvällen, började oljudet igen. Då förstod hon exakt vad jag menade. Hon var fast besluten om att någon var där ute och gick flera varv runt vår bungalow. Men det var ingen där. Vi somnade i alla fall, men cirka 3:30 på natten hördes den fruktansvärda knallen igen. Vi flög upp samtidigt och började fumla med myggnäten i panik. Ann-Sofie var vettskrämd. 15 minuter senare började en katt fräsa och skrika på samma sätt som förut. Morgonen därpå var vi därför övertygade om att något inte stod rätt till i bungalowbyn på Phi Phi Island. Ni lyssnade på berättelsen Bungalowbyn inskickad av Fredrik. Ja, vad är det nu man säger? Allt är inte guld som glimmar. Bakom en vacker och fin fasad kan de mest hemska sakerna ligga på lur och tålmodigt vänta på att få träda fram. Vi kanske lätt skapar vår verklighet och tro på det som vi faktiskt kan se, men räds av det där okända som kan lura bakom hörnet. Det som finns i det fördolda,
men som bara väntar på att få bli verklighet för någon stackars själ. Vi ska nu förflytta oss till våra breddgrader, nämligen till de jämtländska skogarna. Om du tror att du just nu befinner dig själv och ensam när du lyssnar på denna podd, då kanske du ska tänka om. Detta vittnar kommande berättelse om. Den heter Den ensliga stugan och inskickad av Anonym. Jag och min pojkvän hade bestämt oss för att ha en riktig myshelg för oss själva. Sagt och gjort lånade vi mina föräldrars bil och begav oss upp med hans föräldrars stuga. Vi åkte vid tidig eftermiddag och efter några timmars färd började det snöa kraftigt. Sikten och väglaget gjorde att vi var tvungna att krypa fram på vägen så det var mörkt när vi kom fram till den lilla stugan. För att ni ska förstå exakt hur avlägset stugan ligger tänker jag förklara lite närmare. Jag och min pojkvän bodde för tillfället i Östersund och stugan låg vid en by i västra Jämtland. När man väl kommit till byn fick man ta av från vägen 3 gånger och den sista vägen var en flera kilometer lång väg som bara ledde upp till vår stuga. Väl framme så skyndade vi oss att packa upp, elda så att det blev varmt och installera oss i stugan. Snart sprakade det hemtrevligt av elden och vi lagade en god middag, tände ljus och drack lite vin. Vi hade en otroligt mysig kväll medan snöstormen rev i husknutarna. När det började bli riktigt sent började jag trots allt känna mig lite obehagligt till mods då jag insåg hur avlägset vi var. Tystnaden var kompakt förutom några knäppande ljud. Jag ryste till, men min kille bara skrattade gott åt mina fjanterier. Vi bestämde oss i alla fall för att gå och lägga oss och medan jag frånvarande tittade ut genom fönstret när jag borstade tänderna fick jag se en fruktansvärd syn. Mitt framför mina ögon stod en gammal gumma med en svart sjal kring huvudet och ett grått ansikte. Hennes små isblå ögon borrade sig in i mig och jag gallskrek förstenad. Pojkvännen kom snabbt springande och jag skrek livrädd att det var en gumma utanför huset. Hon syntes naturligtvis inte i fönstret längre. Han tittade på mig som om jag var tokig och gick mot dörren för att titta utanför huset då han plötsligt stenade till och pekade mot ett annat fönster och sa: "Där är hon!" Jag hann se henne en gång till innan hon försvann helt och sedan började jag gråta. "Vem var det?" skrek jag till min pojkvän och som svar bara ryckte på axlarna, helt vit i ansiktet. "Du sa ju att det inte fanns några grannar." Jag skrek det nästan förbannad och han försökte lugna mig på alla sätt och vis, men jag ville bara åka hem. Det var dock mitt i natten och vi kunde inte bara ta bilen och åka. Det var farligt, mitt i snöstormen. Vi sov nästan ingenting och åkte hem tidigt på morgonen. Hans föräldrar blev förbryllade över våra upplevelser och tyckte att det var konstigt. Närmsta granne bodde nämligen flera mil från oss och vilken gumma skulle vara ute i en snöstorm så sent. Vi har inte fått någon förklaring, men jag drömmer fortfarande mardrömmar om gumman som tittade in på oss genom fönstret. Ni lyssnade på berättelsen Den ensliga stugan, inskickad av Anonym. Denna berättelse hade många delar av det som vi klassar som skräckkaraktär. Man är på en enslig plats, man är djupt inne i en skog och en storm härjar utanför som dessutom gör att man är helt isolerad. Det kan ju vara så att något av det mest skrämmande är när man själv blir begränsad i sina val och möjligheter. Att man blir utlämnad till ödets kalla famn. Nästa berättelse utspelar sig också utanför storstädernas sorl och brus. Den visar att något som är väldigt skrämmande faktiskt också kan rädda liv. Vi ger er prästens sista goda gärning som är inskickad av Jan. När jag var i 10-årsåldern så åkte vi till en gård i Gästrikland där min farfars kusin firade sin 75-årsdag med ett stort kalas och övernattning för släkt och vänner över en helg. Jag och min kusin var stormförtjust över att få vistas på gården en hel helg. Det var ett stort ställe med flera gästhus, 2 stall och stora ägor med både åkrar och inhägnade områden för djuren på gården.
Han höll fortfarande ett par hästar, grisar och höns. Sonen, som bor ett par kilometer in mot tätbebyggelsen, hjälpte till att sköta stället tillsammans med farfars kusin och hans fru. Och de hade även ganska goda relationer till en ridskola i närheten där eleverna hjälpte till och ibland fick rida med farfars kusins favorithäst, en värdefull lipizzanerhäst som han fått i present vid sin pension. De äldre barnen hade underhållit oss med historier om prästen som bott på gården för länge sedan och som hade hängt sig i sitt hem. Efter middagen så bad jag och min kusin om lov att få gå ut i trädgården och leka på villkor att vi höll oss i närheten. Min kusin fick då plötsligt för sig att vi skulle gå in i stallet och hälsa på hästarna. Då det började skymma så var jag lite ängslig, men jag gick med för att inte visa mig feg. Det var bara det stora stallet som användes till hästarna. Det mindre hade konverterats till garage. Byggnaden var jättelik minns jag, säkerligen lika stort som ett mindre trevåningshus. Det fanns ett loft med hö och jag minns att jag tyckte övervåningen på loftet kändes som en kyrka med de enorma bjälkarna som gick kors och tvärs högt ovanför. När vi äntrade stallet så var allt tyst och lugnt. Alla 3 hästarna sov eller vilade. Vi smög oss sakta bort till en spilta för att klappa en häst som heter Favoriten. Min kusin sa att vi borde hämta lite hö att ge till honom. Sagt och gjort så klättrade vi upp för stegen till loftet. Det knarrade något hemskt och ängslan blev allt mer tilltagande. När vi kravlat oss upp klev vi genom höet och bort till den ända av loftet där Favoritens spilta fanns och började skuffa ner hö så att vi slapp att bära på det. Det knarrade givetvis en hel del i en så stor gammeldags byggnad. Men plötsligt hörde vi hur Favoriten nedanför oss började gnägga och frosta och röra på sig i spiltan, dunkandes i väggarna. Jag tror det var strax efteråt som jag fick gåshud på armarna och hörde ett mycket mer intensivt knarrande än tidigare. Det kom rakt ovanför mig och det kändes som att vinden svepte förbi samtidigt som knarrandet tilltog i styrka. När jag tittade upp i taket så hängde en man klädd i en gammal trasig vit nattsärk från en av bjälkarna. Hans hår var vitt och hängde ner i glesa längder. Händerna var skröpliga och såg 100 år gamla ut. Jag blev alldeles paralyserad och grep tag i min kusin. Jag minns att han vände sig om, såg på mig med en blick som var alldeles vettskrämd och frågade mig samtidigt något i stil med: "Vad är det som knarrar?" Jag var så vettskrämd att min enda tanke var att fly, så jag snubblade genom höet och sprang mot stegen. Vi snubblade på varandra i full färd mot stegen, för skräckslagna för att blicka tillbaka. Hela stallet kändes som i uppror. Favoriten lät som han hade blivit alldeles galen. Min kusin var strax efter mig ner för stegen och han var tydligen så vettskrämd att han hoppade av stegen flera meter från marken och stukade foten. Jag minns inte om det var före eller efter hans landning, men vi hörde ett knarrande som tilltog i styrka och slutligen dånade iväg i ett rasande ljud som när ett trähus brakade samman. Hästarna gnäggade och slog mot väggarna i spiltorna och vi störtade ut ur stallet och in i famnen på våra föräldrar och syskon. Det hade gått hål i taket. En bjälke hade lossnat och störtat ner genom golvet och krossat Favoriten i hans spilta. Hade vi stått kvar hade vi dött och jag förstod att prästen hade skrämt iväg oss för att rädda våra liv. Ni lyssnade på berättelsen Prästens sista goda gärning, inskickad av Jan. Ja, att man kan skydda någon genom att faktiskt skrämmas verkar ju definitivt denna berättelse skildra. Att faktiskt bli skrämd och rädd är det många av er som vittnar om. I detta avsnitts sista berättelse möter vi än en gång det okända. Det där händelserna som man inte kan förklara rationellt. Vi söker svar och försöker pussla ihop alla de märkliga bitar man upplever för att få en helhetsbild av sin omvärld. Men det är sällan som alla dessa bitar passar ihop och bildar en tydlig bild. Kanske det inte är meningen att vi ska veta till 100% om det finns ett liv bortom vår fysiska värld. För hur skulle människan i sig då ha reagerat? Eller framförallt agerat?
Vi ger er här berättelsen Äldreboendet från en som önskar att få vara anonym. Jag arbetar extra som undersköterska på ett äldreboende. Efter 8 på kvällen är man ensam kvar i väntan på nattpersonalen som börjar sitt skift 9:30. Alla boende sover i regel, så det brukar aldrig vara ett problem att man är ensam. Det brukar inte hända så mycket. Men häromdagen när jag var ensam kvar hände något underligt. Veckan innan hade en av våra tanter gått bort lugnt och stilla. Hennes rum var låst eftersom hennes anhöriga ännu inte hämtat hennes saker. När jag håller på och pysslar i köket hör jag plötsligt en duns någonstans på avdelningen. Jag släpper allt jag har för händer för att springa och titta att ingen har ramlat. Men alla sover. Ljuden kommer nämligen från det låsta rummet. Min första tanke är att någon tagit sig in, så jag står och lyssnar med telefonen beredd för att ringa polisen. Det låter som om någon går omkring där inne och stöter emot möblerna. Sen blir det tyst. Jag lyssnar och håller andan. Sen tar jag mod till mig. Jag måste ju titta. Jag kan inte bara gå därifrån och låtsas som ingenting. Så jag sätter nyckeln i låset och öppnar dörren. Det finns inga tecken på att någon har varit i rummet. Fönstret är helt och stängt och ingenting är borta. Då säger jag att tantens rollator är inne i badrummet och ljuset där inne är tänt. Jag vet med säkerhet att rollatorn inte stod där tidigare och att lampan inte var tänd. Ingen av oss i personalen hade varit inne i rummet och det var jag som hade låst det på eftermiddagen. Jag hade dessutom den enda nyckeln. Efter den smärre chocken går jag ut från rummet och låser dörren. Jag försöker hålla mig lugn, det är ju knappast läge att få panik nu. Sakta går jag tillbaka mot köket. Då hör jag att det är någon av de boende som trycker på sitt trygghetslarm. Larmet kommer från det låsta rummet. Du har lyssnat på Äldreboendet inskickad av Anonym. Då har vi turat fram och tillbaka över kontinenterna, tagit oss in i djupet av de jämtländska skogarna och även sett att vi ibland också verkar få en hjälpande hand. Med det sätter vi punkt för detta avsnitt. Har du en berättelse som du vill dela med dig av? Skicka den då till patrik@spookwebben.se. Och glöm inte att prenumerera och följa oss på våra sociala kanaler. Vi är snart tillbaka med ett nytt avsnitt. Till dess, ha det riktigt rysligt. Och du, det är väl ingen där som kikar in genom ditt fönster? Eller?